Det här kallar vi för Rosarummet. Det var så här att under 90-talet så blev Sonja god vän med författaren och konstnären Barbro Lindgren. Och vi hade då en buntlärje, Hanne, som hette Lenin. Och i Barbro Lindgrens Rosaböcker så fick Lenin bli fästman åt Rosa. Så att den här lilla kulturgruppen som Sonja har gjort här, det är en kärleksbeskrivning på Rosa och Lenin. Och alla de här skulpturerna här inne handlar om djur som har mött oss, djur som finns i berättelsen. Den här skulpturen heter Dew Knight. Det var en mopstik som vi hade, som tyvärr blev väldigt sjuk. Så att det här var sista gången hon satt ute i juni och luktade, sniffade in i evigheten. Alla de här djuren här har små berättelser. Vi fick glädjen att medverka med lite illustrationer i Barbro Lindgrens Rosaböcker. Och här är Lenin i sin krafts dagar när han var ung och stark. När Barbro Lindgren valde att lämna Stockholm år 2000 så gjorde hon en minnesutställning i Stockholm som vi medverkade i. Här kan man se lite av materialet från den utställningen. Den var i Gamla stan i Stockholm. Och den målningen som föreställer Rosa och Barbros katt som hette Hitte fanns med på den utställningen. Den här katten, som heter Tallbjörn, har en alldeles egen historia för oss. Det är kanske en av de större personligheterna som jag har träffat i mitt liv. Det var så här att varje morgon när Lenin gick ut så brukade han springa in under trappan. För där var det alltid katt som han jagade fram. Och vi trodde länge att den där katten hade sitt eget hem, att den bara kom ner till oss lite då och då. Sen började vi förstå att det här var en hemlös katt. Han hade inget hem. Och vi började på att sätta ut mat. Vi försökte sätta ut mat inne i huset, men han kom aldrig. En dag så stötte Sonja ihop med honom i grindhålet. Och då kom hon så nära så hon kunde sätta fingret på hans nos. Och då hände något mycket märkligt. Han fick förtroende, så han gick in i huset. Han gick aldrig upp i övervåningen, men han bodde på nedervåningen. Långa perioder var han ute på sina äventyr. Han kunde vara borta ett par veckor ibland. Sen kom han hem illa tilltygad och så var han hemma ett tag och vilade upp sig. Och här borta, här är en målning på Lenin under de perioderna när han åt upp oss. Han kunde bli ganska fet mellan varven för att han behövde hämta krafterna där hemma. Sen så småningom så kom det en annan liten katt, en liten rona som flyttade in till oss. Och hon tog genast hela huset i besittning. Men var samtidigt god vän med Tallbjörn när han kom hem. Tallbjörn förresten, det kan vara soldatnamn från Hälsingland. Sonjas mormor hade katter och alla döptes till Tallbjörn. Så det fick han heta också. Vi har inte förstått riktigt det här med katter eftersom vi alltid haft hundar. Utan nu inträffade det som kanske varit en katastrof. Nämligen att Tallbjörn parade lilla Gnurglan. Det blev bara en unge och den överlevde inte. Men natten efter Tallbjörn hade parat Gnurglan så sov han i soffan. Sen gick han ut på morgonen och han kom aldrig mer tillbaka. Men då var han ju ganska tilltygad för han var gammal. Han var skadad i en tass, så vi tror helt enkelt att han tyckte livet var färdigt då. Så att han gick upp kanske till bondgården som ligger några kilometer bort och la sig i något dike och somnade in. I alla fall så saknade vi Tallbjörn väldigt för att det var en personlighet som vi alltid kommer att bära med oss. Vi kan titta lite grann runt här i rummet för att allting här inne är egentligen sånt som kan tilltala människor som tycker om djur och vill vara nära djur. Man har gjutit en del små skulpturer i brons som vi har här och
porträtt som i hundar och katter och samtidigt så påminner lite grann om människor som vi har känt. De bjäfsande små spetsarna. Om vi går ut här i rummet så passerar vi en liten del av det som finns kvar från tegelbrukstiden. Eller från bryggeritiden, förlåt. Det är ju tegelbruksmuseum nu i bryggeriet. Så det här är en gammal maltkvarn som finns kvar här. Så, under historien så har det alltid varit vanligt att konstnärerna har målat stilleben. Stilleben, det betyder ju stilla liv, döda föremål. Och om man går riktigt långt tillbaka till 1600-talet, där den spanske målaren Sorbaran, han kallas för munkmålaren, och i hans stilleben så finns det alltid någon dödskalle med. Och stilleberna då på den tiden, de hade ju funktionen att den skulle påminna oss om vår dödlighet. Senare under historien så blev det mer en grosshandlarkonst, att man målade stilleben för att lite grann skryta om husets välstånd. Alltså man målade de friska, fräscha frukterna, man målade skaldjuren och köttet, allt det man då kunde bjuda på när man hade gäster. Under 1900-talet, när modernismen hade fötts, då målade man ju stilleben på samma sätt som man målar modell. Alltså ett sätt att kunna tolka färg och form. Och så har det ju varit för mig också tidigare, undervisat på konstskolor, gjort analyser av frukter, grönsaker. Men på senare tid så har stilleben för mig helt enkelt varit någonting som har inspirerat mig att bara måla någonting som jag tycker är vackert. Så att de här senaste målningarna på väggen här, det är ingenting annat än att jag försöker måla vackra saker och stämma av. Jag har några till här på väggen. De små landskapsbilderna, det är ju ett sätt att det är mina dagboksnoteringar och platser som jag har varit på. Jag tycker också att det blir lite roligt att kunna få fram de specifika blommorna. Det där är en julros i en kruka. Där är granatäpple tillsammans med ett par vanliga äpplen. Inga krångligheter, bara ett sätt att måla det som är lustfyllt.